Tusen två nu då. Du har ju 2x plus 6 plus 3x minus 2 i a. Vi börjar med den. Vi skulle samla dem som är lika, så har vi 2x, därmed 3x, dem. Sen har vi, därmed 6, subtraherar med 2. Så har vi 2x plus 3x, eller 5x. Och sen har vi 6, subtraherar med 2, är 4. Ska vi titta på b nu då. Så samlar vi dem som är lika. Den är lika med den. Eller vi kan börja med 2 först då. Kanske det är enklare. Så har vi 2 adderar med 1. Sen subtraherar med 3x. Subtraherar med 4x. Okej. Så har vi 3 subtraherar med 7x. Många elever börjar direkt med x. Så har vi, jag skriver b här en gång till, så har vi negativ 3x, subtraherar med 4x. Därför de ser ju x direkt, det är den som de ser direkt. Och sen adderar vi med 2, adderar med 1. Så får de negativ 7x, adderar med 3. Och sen tittar de i facit, så får de den här. I facit. Så tycker de att deras svar är fel. Men det här är rätt. Inga problem att skriva på det här sättet. Några författare bara tycker att det är lite smidigare att skriva med positiv först. Okay? Men de är lika. Inga problem. Jag som lärare tillåter den här.